Här är en schysst ny mixer som har effekter, 16 effekter, 24 bits effekter, väldigt hög ljudkvalitet, en EQ som går från 63 till 16 000 Hz. Effekterna går på en egen regel, det finns massor med ingångar och utgångar, även RCA, 6 balanserade XLR-ingångar och sen finns det 2 stereo line-ingångar, 6 mono line-ingångar plus de här extra line-ingångarna där. Och hörlursuttag. Och här är en VU-mätare. Här ligger main output. Effekten på en egen regel som sagt. Sen på varje finns det peak, PFL för hörlurarna, panorering, effekt, aux, en EQ och gain. Och så finns det varningslampa för peak där. Och det är en snygg historia. Med en ordentlig brusanvisning som ligger här. Och den har minus 122 decibel brus, som inte så fel. Den heter 172.852. Den finns på 170.852 och finns på www.billebro.se.